Jag tänkte vi skulle se lite på triggerpunkter på häst idag. En triggerpunkt är en hyperfölsam punkt i en muskel som kan ge utstrålande smärta. Det vill säga när man trycker på ett punkt så kan det vara att hästen får ont på ett annat ställe i den muskeln. Det är lite som att folk trycker upp på skuldrar så får vi ont upp i panna. Och en triggerpunkt som sitter, den kan faktiskt hämma funktionen i hela muskeln. Jag tänkte vi skulle börja med att se på trapezius. Det är mantelmuskeln. Den går som en trekant här. Och den stabiliserar då skulderbladet. Den startar uppe i ligamentet här i nacken och ryggen. Och så fäster den på något som heter spina scapula. Som är en sån mittlinje som delar skulderbladet i två. Den främre delen träcker skulderbladet föröver. Och den bakre träcker skulderbladet bak. Och visst de då jobbar samman så går skulderen upp. Och triggerpunkten så finner vi med att komma upp mitt på skulderbladet. Ovanför själva skulderbladet på en sån sträng. Och där har Bo en väldigt sund reaktion och han träcker sig lite under mig. Vi har faktiskt två triggerpunkter. Och den andra så går vi en 5-20 cm bakover. Langs med skulderbladet. Och trycker in. Och där finner vi triggerpunkten till trapezius. Och hvis hästen har problem med den här muskeln så är det väldigt vanligt att de mister koordinationen i frambenet och börjar att snubbla.